Jag tycker att det är oseriöst. Det här handlar mer om att tvåla till regeringen så mycket man bara kan än om att lära av de här stora misstagen i Transportstyrelsen. Och ansvaret finns ju både hos den nuvarande regeringen som har misskött det här ordentligt och där måste det utkrävas ansvar. Men det finns ju också hos alliansregeringen som faktiskt sätter igång den här outsourcingen och ett anbudsförfarande som var under all kritik. Och jag tror att de borgerliga vill slippa fokus på sina egna misstag och man vill försöka komma åt regeringen Löfven så mycket som möjligt. Men jag tror att vi måste ta det lite mer seriöst. Från Vänsterpartiet, hur går ni vidare nu? Ja, vi kommer att ta ställning till om vi ska begära misstroende mot någon minister. Inte mot alla tre, det tycker jag är orimligt. Men om vi ska göra det mot någon enskild minister. Och sen kommer vi också anmäla den tidigare borgerliga regeringen till konstitutionsutskottet. Den nuvarande är ju redan anmäld och det är bra. Men vi behöver gå hela vägen till botten med det här. Och då är det orimligt att man lägger ut den här typen av känsliga register för landets säkerhet på privata entreprenörer. Ska vi granska det här ordentligt, och det ska vi, då ska vi granska både den borgerliga tiden och den nuvarande regeringen och utkräva politiskt ansvar. Du sa tidigare i veckan att du tyckte det var märkligt att Anna Johansson inte hade koll på det här som har det här under sitt ansvar. Vad känner du nu med någon dag som har gått och du har dessutom kanske fått några fler svar än vad du hade i måndags? Nej, men den kritiken kvarstår verkligen. Och det är ju Anna Johansson som är den ansvarige ministern. Och vi utesluter inte att vi hamnar på misstroende mot någon av de här ministrarna. Men att göra som alliansen gör nu, det är ett oseriöst försök att komma åt hela regeringen Löfven och att också försöka framkalla en sorts nyvalssituation, och det ställer inte vi upp på.